Ja, egentligen borde jag ta bort det här glittret för att julen är över. Det bara sitter där ändå. Det ser fint ut. Och där har jag en papperskorg bakom mig. Och mitt hår är rufsigt, jag är osminkad och jag bor i min One Piece som jag fick av min pojkvän. Hej och välkomna mina underbara unicorns till en ny video här på min kanal. Jag är ledsen för att jag suger på att uppdatera. Man försöker lura att jag suger överhuvudtaget så att liksom... Hej till alla som faktiskt tittar på mina videos. Hur är läget? Bra eller? Vill du ha en kram? Nej, men då tänkte jag ju... Käften! Det skiter du på! Tja! Yeah. Nej, men i den här videon tänkte jag göra saker som jag stör mig på. För det var ett tag sedan jag gjorde en sån video. Så att kanske är dags igen, för jag är en sån som stör mig på saker typ hela tiden. Det är bara att när jag väl ska skriva ner det jag stör mig på så kommer jag inte på någonting. Förstår ni vad jag menar då? I alla fall, nu kör vi. Första saken jag stör mig på, det är dubbelmoral. Jag vet att jag kan vara dubbelmoralisk ibland och jag vet andra som kan vara dubbelmoralisk ibland. Men jag stör mig på dubbelmoral när det går till en grad då det handlar om typ allvarliga grejer. Förstår ni vad jag menar då? Typ. Alltså nu kommer jag inte på något exempel. Eller jag har ett exempel, men säger jag det exempel lätt så kommer folk bara att kasta skit på mig. Marika vet vad jag menar när jag säger mig när jag hatar dubbelmoral och det där. Så att, yes. Nästa sak jag stör mig på, det är när folk lägger sig i min mat. Alltså typ så här, om jag ska handla och folk bara, typ så här, Marina, det där innehåller inte så mycket protein. Men Marina, alltså det där innehåller en massa socker och det innehåller inte så mycket vitaminer. Ska du verkligen köpa det där? Ja, det tänker jag. Alltså, när folk säger att det där innehåller inte så mycket protein, man bara käften. Håll bara käft. Alltså anledningen till att folk tjatar om min protein, det är bara för att jag är vegetarian. Folk bara, men var får du proteinet från? Det här innehåller inte så mycket protein. Man bara, käften! Du är inte påläst. Du är inte påläst när du frågasätter vad det är jag köper och det där innehåller inte så mycket protein. Bla bla bla. Jag vill bara säga att jag bryr mig inte skit om protein. Jag bryr mig inte skit om kolhydrat. Jag bryr mig inte skit om vad fan mat innehåller. Alltså, jag bryr mig inte om protein i kött. Jag bryr inte med om proteiner heller och nu kommer folk på att det är jättebra med protein för det behöver kroppen. Ja, kroppen behöver protein men alltså är det inte så att jag tänker på det. Alltså förstår ni vad jag menar? Sluta ligga i min mat. Alltså jag äter det jag äter. Var glad för att jag äter överhuvudtaget. Jag kan lika gärna välja att inte äta. Det gör jag vissa dagar så att var glad för att jag stoppar i mig någonting överhuvudtaget. För desto mer folk liksom lägger sig i desto mindre vill jag äta mat. Så att sluta lägga i. Tack. Nästa fokus nummer på. Det är när YouTubers, alltså jag gör också det här, vilket jag måste sluta med, jag måste bli bättre på det här. Det är när folk typ bara, ja nu ska jag göra en sminkvideo och sen är typ hela videon typ så, typ såhär. Och någon, typ att de har fått hem ett paket och så visar jag upp en massa kläder i typ hela videon och de sista 3 minuterna i sminkvideon typ. Det är såhär man bara, ja, kul. Jag vet att jag också gör så ibland, jag är skitsek på att starta videos vilket jag måste bli bättre på. Det kan vara mitt nyårslöfte. Nästa sak jag stämmer på, det är så här. Min pojkvän gör det här hela tiden, vilket jag tycker är skitstörande. Det är typ, när man ser en person är online, typ på Facebook, eller att man ser den lägger ut saker på Snapchat, typ att man har sett att den la ut det här för typ en sekund sen, jag vet. Och så skriver man till personen och den inte svarar, men den lägger ut saker på Snapchat och publicerar saker på Facebook, men den kan inte svara när man skriver till dem, man bara... Om du kan publicera saker på Facebook och Snapchat, då ska du fan svara på mina meddelanden också, så ska du svara när ingen. Så där är min pojkvän hela tiden. Han är online och svarar fan aldrig. Jag har till och med sagt åt honom att jag tycker att det är större när han har lovat att han ska bättra sig, så att det är bra. Sista saken jag stör på, det är när bilister, ni som har körkort, inte använder blinkers. Snälla, kan ni inte bara använda blinkers och visa vart fan ni ska någonstans? Jag har ingen körkort, det har jag inte. Men snälla. Har ni haft körkort i typ 20 år så borde ni vilja ha lärt er att använda blinkers. Har ni typ haft körkort i typ en vecka så kan jag fan förstå. Lätt att glömma, men har man haft det i 20 år så... Please, använd blinkers. Snälla. Please. Tack. Det var väl allt för denna video. Hoppas ni tyckte om den. Ja. Okej, nu ska vi vara seriösa här. Jag är inte rolig och det tycker ingen. Så att vem försöker lura sig mitt hår? Ha, nej, nu måste jag sluta. Nej, men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och glöm inte att trycka på... Marina,
Du hade ett nyårslöfte med att du skulle lära dig att prata. Hur går det? Jo, det går jävligt bra, tack. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon och glöm inte att trycka på prenumerera så blir jag glad. Och ni får sköta om er och vara snälla mot varandra så hörs vi när vi hörs. Hejdå!